Vad gör du, Oskar? Spelar. Vad fixar du med? Buzzer blades. Buzzer blades. Något som funkade bra för mig förra helgen var buzzer blades. Vi sitter nu i bilen på väg till Nynäshamn Pike Cup. För första gången ska vi tävla på vatten som vi, ja, jag skulle vilja hävda att vi kan dem relativt bra. Så det känns ju rätt tryggt. Jinxade du riktigt skönt faktiskt. Ja, fram tills nu har vi varit säkra på att vi ska vinna, nu jinxade det totalt. Nej, det ska bli jävligt roligt. Fiska lite hemmavatten faktiskt. Framförallt för mig. Och vi har en mar som är riktigt grisigt brun och härlig. Och där ska vi stå och nöta fan från start till mål. Och både plocka mängd och storfisk. Det är fair enough, Oskar. Jag gick så här allt. Det kommer gå åt helvete. Riktigt tussat. Med lampan är tänd. Många av er gärna hade sett att den inte har varit fullt lika framträdande, men det är de förutsättningarna vi har. Vi har en tävlingstid från 8 till 17. Vi gör ju så att efter avslutet kaptensmöte får ni komma upp efter egen bricka. Sen är ni fria att starta. Landat första godkända fisken för tävlingen. Zacharias, knuckles. Ja, inga knuckles. Härligt. Fan vad nice. Knuckles. Härligt, fan vad nice. Andra godkända fisken på båten. Riktigt nice. Så ja. Dagens tredje. 86 cm. En 86. Sjukt bra tävlingsfisk. Gav en jävla bra fight. Och vi var riktigt nära på att tappa den. Ja, men den var bra. Kommer. Bra. Mi. Viktigt. Hallå. Ja, för fan. Ja, bra grabbar. Fan vad nice, Zacharias. Fan vad nice. Fan vad bra. Det där är något. Ja. Zacke, high five. Ja, fan vad nice. Zacke, jätteskum underläpp. Ja, han har fått den.
Han är helt tandad här. Jävlar, det har gått av. Men hans underläpp är jätte... Han ser ut som skurt. Han har ju skurt. En gamla wearen. Underbettet. Ja. Tackar du. Fan vad nice. Skitbra fisk. Fan vad kul. Hur många fisk har vi, Sacke? Vi har 4 fiskar. Vi har 92. Eller vad var det? 92, 87, 86 och 91. Förmiddagen gick verkligen helt enligt plan. Det kändes tokhett, vi hade mycket kontakter och landade 4 riktigt fina fiskar. Vi kände att vi var så nära vårt mål att fylla kvoten och dessutom göra ett riktigt bra resultat. Efter lunchen så avtar vinden helt. Solen blir ännu mer påtaglig och det känns faktiskt ohett. Vi funderar på om vi ska byta ställe men väljer att hålla oss till planen. Vi nötte och nötte och när den femte fisken till slut ligger i hoven så är lyckan total. Yes! Fan vad nice! Yes! Fan vad nice! Yes! Fan vad nice! Ja! Välkommen! Fan vad skönt! Det här var den fisken vi har letat efter. Jag börjar gråta. Det var den fisken ja, vi behövde. Jag tappade lodet, jag tappade det alltså. Bra gubbe! Så jävla nice! Den där är helt okej va? Nu är vi hemma, jag. Över en meter. Ah, jo, den är kanske någon meter. Den når kanske en meter i alla fall. Ja, jag är 100 fot. Okej, fokus nu. Alltså, vi är inte klara. Nej, vi måste fiska. Nu har vi... Yes, gubbar! Så jävla bra! Nu säger vi det här. Vi hade ett mål. Det var att ta kvoten. Nu har vi tagit kvoten. Så jävla nice. Vad, jag är nöjd alltså. Ja, riktigt nice. Så jävla nöjd. Det där som precis hände var helt sjukt. Jag trodde du hade bottennapp. Jag hade bottennapp och sen... Den kledan på. Det var ju samma fisk som på Oskar. Nej, vad stor. Nej, ja, det var rygghögare än vad jag trodde. Jävligt mycket också. Okej. Nej, fy fan vad nice. Kom här, kul. Fokus nu. Tång, tång, tång. Oskars tång. Det här är ju alltså, det här kan vara en av mina roligaste fiskar jag har fått. Alltså, det här är ju, ni vet, eller liksom alla vet ju hur kåt jag är på bakvatten. På? Bakvatten. Och så här små... Så jävla fin fisk. Dagens femte fisk, vi har fyllt kvoten. Vi, alltså, jag bara skakar. 96 centimeter. Alltså jävla fin. Alltså riktigt fin jävla. Och nu ska jag... Skallarna är fan utom denna värld också. Trots att den inte riktigt når den här hundringen. Nu ska den få gå. Och den här kommer sticka som en jävla avlöning. Den är fin. Nice. Välkommen hem, fisken. Good job. Ja, på riktigt alltså. Sjukt. Ja, riktigt grymt. Ja, det är bra att det är på sin sida. Hur är det på riktigt? Fan, good job alltså. Bästa fiskarna idag. Ja, riktigt fint. Så jävla bra. Alltså det här är både gott för hur vi ska fiska tävlingen också framöver oavsett om det bär eller brister. Man ska köra gameplan all the fucking way bara man har en bra gameplan. Ja. Vad har vi för längd på den? 48. En godkänd fisk. En godkänd fisk men faktiskt inte... Vår sämsta godkända. Tillräckligt, ja. Men kul, det bara smäller i ytan och in i små så här äckliga kanaler. Skit alltså. Ja, får jag se ett leende, Oskar? Ja, det får du. Fin. Ta den bara. Det bara in här. Se, din röv är så schysst. Min röv är så schysst. Vad mäter det här då? Det är sjunde godkända fisken för dagen. 5 gäddor. 453 centimeter totalt. Team Spinfish svart sonke. Inte den längsta hade de, men de hade en grym snittlängd. Det blir nog så. Varsin, Rulle. Jajamän. Kaptenen tar vi bucklan. Bra, bra. Vi bara stanna kvar lite, ska vi fota sen lite. Spinfish svart sonkers längsta själv, vi kan bara titta på deras individuella. De hade 96, 92, 91,
88 och 86 centimeter på sina fem gäddor. Det är en grym medellängd. De hade två till, fast de var inte där för att ringa in då. Ett stort tack säger vi för i år. Tack till er som har kommit. Vi säger tack till Hantjard och Bärras. 8 oktober 2017 kan ni skriva in i kalendern. Då kör vi nästa tävling. Lördag den 8. Stort tack för i år. Och väl mött framöver. Tack själv. Tack själv. Tack. Schysst avslut på dagen. Vi höll oss till planen. Vi lyckades med vårt mål, och det var att fylla kvoten. Gick lite bättre än förväntat på det. Ja. En seger i Nynäs Spike. Cup. Riktigt sjukt faktiskt. Ja, Nynäs Spike Cup. Ja, riktigt sjukt. Sjukt glada. Och riktigt jävla bra arrangerad tävling. Ja, riktigt bra tävling. Och jävligt roligt, vi tog över den här från Team Svartsjunker Sweden. Våra kära vänner. Så det var jävligt roligt. 453 centimeter. Mm, grymt. Peace out. Peace.